välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Om du är ny här får du jättegärna prenumerera, då blir jag superglad. Idag är det lördag, 1 augusti. Klockan är typ 12:30 eller någonting sånt där. Och tanken idag är att jag och Elise ska rida markarbete. Och jag tänker mig typ lite travbommar, lite galoppbommar och kanske något litet hinder. Vi får se. Denna veckan har vi tagit det ganska lugnt, jag och Elise. Vi har inte gjort jättemycket. Vi har mest ridit ute på fältet, ridit ute i skogen. Så följer ni mig på Instagram så har ni ju sett detta. Så att idag tänkte jag att jag skulle rida lite hårdare pass. Igår longerade jag. Bara i Grimma. Hon är ju så himla snäll och longerar nu för tiden, så att det är väldigt skönt. Förr så var hon väldigt jobbig longera. Hon kunde typ, hon kan typ inte galoppera på lina. Hon blir helt vild. Men nu kan hon till och med trava i Grimma, vilket jag tycker är väldigt nice. Men jag har inte vågat mig på att galoppera henne i Grimma när jag longerar. Jag tror att jag kanske får vänta lite med det. Men som sagt, det gjorde vi igår. Och ja, jag tänker mig att jag ska börja borsta nu. Och sen så kör vi helt enkelt iväg. För vi åker till grannparken här. Vi har ju en väldigt liten park hemma hos oss, för de som undrar. Så att jag brukar inte rida där jättemycket. För jag tycker att man som hoppryttare behöver man ju liksom galoppera på. Så att jag gillar att ha lite mer yta. Och den grannparken vi har då är ju extremt stor, om man säger så. Den är ju väldigt lyxig. Så att ja, det är tanken idag. Så vi kör igång. Ni får helt enkelt hänga med. Så hoppas jag att ni gillar den här videon. Och gör ni det, gör gärna en like. Det kan ni göra redan nu. Vi ses snart. Och till att börja med så ska vi ta och välja ett schabrak till dagens ridning. Idag har jag rätt på mig. Det har jag väldigt sällan. Jag tycker typ inte att jag passar så bra i rött. Men jag har en gammal Kingsland PG på mig. Och blåa ridbyxor. Så att vi kanske ska ha... ja, beige hade varit snyggt kanske. Eller blått. Ska vi ta ett beige schabrak? Eller blir det för mycket? Det är lite mörka färger jag har på mig. Det här var svårt. Det är det jag menar, man ska inte ha rött på sig. Det blir så svårt att bestämma vad man ska på sig. Nej, men jag kanske ska ta ett... jag kör ett beige, det blir väl lite kul. Jag köper mitt beige Ecoline. Nu ligger det under alla schabrak. Vi tar det här tror jag. Det blir väl ändå fint. Beige och rött är ju faktiskt fint ihop. Så det blir snyggt. Det blir bra. Sen lägger jag den här så länge kanske. Sen så ska vi ha... jag tror att jag tar min hoppjord idag. Den här. Ska jag ha ifall jag får för mig att hoppa lite. Man vet aldrig. Och sen så ska jag ha det här tränset. Och jag får ju tusentals frågor kring det här tränset på Instagram. Och nu är det många av er som inte följer mig på YouTube. Men som, ja, eller vad säger jag? Det är väldigt många som inte följer mig på YouTube men följer mig på Instagram. Men jag säger det ändå här. För att det här tränset som jag har, ni vet det som har flätad nosgrimma. Det är från Glen Gordon, men de säljer inte den här, eller de producerar inte den här typen av modell längre. Jag tror inte ens att de gör trends. Jag har försökt att kolla för att jag tänkte att jag skulle köpt ett till ifall det här skulle gå sönder, för jag tycker om det så mycket. Men det finns inte någonstans, jag har inte hittat det. Ja, Glen Gordon har ju typ inte riktigt någon egen hemsida heller, för att de har ju bara retailers, så att tyvärr. Men hittar jag det så lovar jag att säga till. Men det ska jag ha, och sen ska jag ha det raka bettet. Och sen så mina handskar jag alltid använder från Röckel. Och sen ska jag nog ha benskydden från Glen Gordon, tror jag.
så får det bli. Yes, så att nu bär vi ut allting till släpet. Och sen så börjar vi att borsta helt enkelt. Nice. And up in the clouds, but I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. There's nothing missing, all that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know Förlåt mig. Nymålat, nyskrubbat och nytt spår. Så fräscht, eller hur Elise? Mm. Oj. Oh, ja. Jag fluga på dig. Vändning här för att jag hittade ett sår på Elise i karleden som jag tycker är lite, alltså det sitter precis, jag ska visa, det sitter precis alltså där hästen, vad ska man säga, böjer hoven, så det känns inte jättesnällt att rida, även om det är väldigt ytligt liksom, så är det ändå, alltså man vet ju själv liksom att det gör ont när man, det är som att vi har fått ett sår på hälsenan och ändå ska rida. Så att ja, ni som inte har hästar, det är sånt här som kan hända om ni inte har egen häst. Att ibland får man bara ställa in alla planer man hade tänkt och ta hand om sår och leka veterinär. Ska visa, det är väldigt, jag tycker typ att det ser lite, ska se här om ni kan se. Ja, det är väldigt svårt att se alltså. Ja, men det sitter här i alla fall. Och här är lite små skorpor som jag inte har tagit bort. Men det sitter verkligen här. Det är ju, hade det liksom, det är helt fräscht, eller vad säger, det är helt färskt också, så att nej. Tyvärr Elise, det blev inget idag. Nu får gå in i boxen igen. Men jag tänker att vi får ändra lite strategi här nu då. Så kan jag berätta lite grann hur jag gör när jag tvättar sår och sånt. Först och främst så har jag ju tvättat det med vatten såklart. Och sen så har jag, var har jag ställt den? Sen har jag även
använt lite tvättsprit. Sån här som man bara häller på egentligen. Ibland så om det är så här väldigt svåra sår eller man ska säga, som är så här kanske lite flik, så kan man ju ha såna här sprutor och så spruta in, och man kan spara såna från till exempel när man avmaskar och sånt, eller när om man använder Metacam så får man ju såna sprutor. Så kan man ju spruta in det i såren och sådär. Men nu var det så pass ytligt så att jag kunde ju bara liksom så jag kunde ju bara ta och fan är det där? Fräscht. Så jag kunde liksom bara ta och hälla på. Och sen så får man se till att det ska bli lite torrt. Nu har vi ju precis bytt allt i boxen, så det är ju bra, det är inte så mycket bakterier. Men man får ju också tänka på att även om man har gjort rent det så kan det komma bakterier. Och alla veterinärer som jag har pratat med säger att man ska linda alla sår, så jag brukar göra det. Så att det inte kommer in massa skit och sånt där. Nu tänker jag på om jag ska ta och göra det. I och med att det ändå sitter så pass dumt till. Det sitter ju så långt ner, vilket är, där kommer det ju alltid mycket bakterier. Det finns bakterier i luften och sådär. Så jag tror att jag ska nog ta och linda lite. Sen brukar jag alltid använda, alltså den här är så jävla bra. Vad fan har jag lagt den? Oj, nu svor jag. Ska se. Oj. Tror jag har den här. Jag har visat den innan. Men det är den här från... Vart är den? Jo, som sagt, den här. Den brukar jag ta på sår och funkar bra på mugg och allt annat som skulle kunna uppstå. Så jag tänker att jag ska smörja på med det. Och sen så låter jag det stå. Jag brukar ta ganska mycket så att det ändå täcker. Och så, nu är krämen på, så har jag strött på lite överallt. Att det liksom hjälper till runt omkring. Och jag kommer faktiskt att... Jag tror att jag ställer det här, om ni ser. Och jag kommer faktiskt att ta linda, för jag gör alltid det, så jag känner att jag gör det nu ändå. Även om det är ganska varmt och så, men nu ska hon ju ändå stå inne. Och sen är det ju torrt i hagarna. Så det jag tar är 2 stycken kompresser. Jag har sådana tunna från apoteket, man kan köpa flera sådana. Och jättebilligt, så tips. Sen har vi en sån här, alltid viktigt att ha, så att kompress, den bomull, den här och sen en sån. Så vi lägger ut allting och sen så tar vi och mäter ut ungefär hur mycket vi ska ha. Och i och med att såret är så pass långt ner ändå så måste man ju få runt här och även kanske lite upp här så att det inte kommer för mycket skit. Ja, Elise fick lite mat nu i alla fall, så hoppas jag att det inte blir... Småsår kan ju alltid bli infekterade, så jag tänker lite alltid så här att det är säkra före det osäkra och hoppas verkligen inte att det kommer in bakterier och blir liksom infekterade och sådär. Men nu har hon lite bandage. Sen vill jag ju inte att de ska stå inne hela tiden och sådär, men jag har ändå kletat på ganska mycket som salva. Och hon har bandage nu, så att så länge det börjar bli en liten skorpa så brukar det ju vara rätt okej. Så får vi hoppas. Det var ju inte jättedjupt heller som sagt. Men alla småsår kan ju bli infekterade. Så nu står hon här inne och äter. Min favorit. Med sitt lilla bandage. Kelly och Linda som har rullat sig som vanligt har varit på promenad. Och fräsch box har du också. Och Kallio han är mest lite avundsjuk. Tu veux se?
Han är så kaxig när han gör så här. Kallio. Men jag tror nog att jag avslutar vloggen här helt enkelt nu då. För nu, ja, jag har inte så mycket att visa om att jag tänkte att jag skulle gjort en ridvlogg igen. Så, ja, som sagt, som vanligt, tusen tack för att ni tittar. Jag blir jätteglad varje gång såklart. Och så hoppas jag att ni får en bra dag, så ses vi i nästa video, förhoppningsvis med en ridbar häst. Hejdå!